Karmelit, nunna och martyr. Och det ska bli jättespännande att få lyssna på dig. Varsågod, ordet är ditt. Tack så mycket. Det är fint att vi är samlade kring ett helgon som är Europas skyddshelgon. Och vi börjar då med en strof ur hennes dikt till den helige ande. Vem är du, ljuvliga ljus, som uppfyller mig och lyser upp mitt hjärtas dunkel? Du leder mig fram liksom en moders hand, och om du släppte mig så kunde jag inget steg mer ta. Du är den rymd som omsluter mitt väsen och döljer det i sig. Dig förutan sjönk det ner i avgrunden, i intets avgrund, varifrån du lyfte upp till ljuset. Du som mig närmare är än jag själv och innerligare än mitt innersta, och ändå ogripbar och ofattbar och trotsande varje namn. Helige Ande, eviga kärlek. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen. 1891 föddes Edith Stein i en from judisk familj i dåvarande Breslau, det som nu heter Wrocław och ligger i Polen. Hon föddes på det som är judarnas största högtidsdag, försoningsdagen. Och det skulle hon alltid se som ett tecken på Guds försyn och att det pekar fram mot det som skulle bli hennes död i koncentrationslägret. Men i hennes liv kommer vi att få en slags överblick över trons mysterier. Hans Urs von Balthasar talar om att vårt kristna liv är en teologisk existens. Vårt liv är alltid ett möte med den levande guden och vår historia är en frälsningshistoria. Och Edith Steins historia återspeglar ju något av 1900-talets hela vidd av förföljelse, förintelse, men också av hopp, av kärlek och längtan efter Gud. Edith Stein växte alltså upp i en mycket from miljö. Hennes mamma var en djupt from judinna som blev änka i tidiga år och fick ta hand om den stora barnaskaran. Men Edith blev redan i tonåringen som tonåring påverkad av sekularisering och kallade sig ateist. Men samtidigt bevarade hon då en längtan efter sanningen. Och det är det vi kan se som ett genomgående tema i hennes liv. Att hon alltid sökte sanningen, lidelsefullt och kompromisslöst. Och just det tror jag är väldigt viktigt i vår tid, där principer, trossanningar och annat ofta hamnar vid sidan om. Och vi går på känslan, på det som faller oss in, det vi känner för. Så Edith Stein kan påminna oss om att vi alla är kallade att söka sanningen. Vi kan också säga att i hela hennes liv, ända från födelsen på försoningsdagen, finns det ett lidande som kommer upp gång på gång. Hon har själv sagt att det finns en kallelse att lida med Kristus och därigenom medverka i hans frälsningsverk. Kristus lever vidare i sina lemmar och fortsätter att lida i dem. Det lidande som bärs i förening med Herren och i hans lidande blir inordnat i det stora återlösningsverket och blir där fruktbart. Vi kan alltså säga att i hennes liv får vi se hur även det som är svårt och tungt, även fruktansvärda förföljelser och lidanden, är inte bara något slutgiltigt, utan det pekar vidare på Guds ingripande i historien, när Gud blir människa och tar på sig vårt lidande och lider på korset för vår frälsnings skull. Men ännu är alltså Edith Stein en ung sökande människa. Hon kommer efter
avsluttet skolgang i Breslau til Göttingen for å studere filosofi. Og det ligger altså helt i linje med hennes indre søkende efter mening, efter sanning i tilvaro. Og der møter hun en filosofisk skole som kalles fenomenologien, under ledning av Edmund Husserl, en judisk född filosof som hade blivit protestant. Och det är alltså en typisk filosofisk inriktning som vi kan kalla en realistisk filosofi. Man skiljer ju ofta i filosofin mellan en idealistisk filosofi och en realistisk filosofi. Med idealistisk menar man här inte människovänlig, utan att man bygger mycket på idéerna, tankarna, begreppen. Och ett exempel på det är naturligtvis Immanuel Kant. En realistisk filosofi däremot utgår från verkligheten, realiteten, tingen, fenomenen. Och här brukar vi då alltid peka på Thomas av Aquino, som är en typisk representant för en mer realistisk filosofi. Men så var det alltså också i Göttingen. Edmund Husserl och hans krets av filosofer utgick från tillvaron och arbetade sig från de fenomen vi möter i världen upp till något som ofta leder till tro. Och Edmund Husserl sa en gång, lite på skämt, jag borde bli helgonförklarad av påven för att hjälpa så många att komma till tro. Vissa blev katoliker, vissa blev protestanter. Vissa blev eller var judar och stärkte sin tro. Men man kan alltså säga att den här filosofin var en brygga och en bro till någon form av tro. Och det är ju egentligen typiskt i katolskt tänkande att man lägger stor vikt vid filosofi. Våra präster får ju studera 2 år filosofi innan de börjar med teologi. Just för att förstå hur människor tänker, hur de söker och hur man kan hjälpa människor att utifrån den verklighet de lever upptäcka Guds försyn, Guds handlande, Guds närvaro. Så vi kan säga att det var det första steget på Ediths väg att hon fick möta denna filosofi. Och hon närmade sig så smått kristendomen, men som så många sökande ställdes hon då inför dilemmat, vilken kyrka? Och det vet vi att så många sökare av god vilja blir konfunderade över att det finns så många olika slags kristna kyrkor och samfund. Och vi kan säga just detta blev för Edith det första hindret på väg. Som den sanningssökande människa hon var, vill hon verkligen veta vad som var det sanna, det fulla. Rent sociologiskt hade det kanske varit lättare för henne att hitta vägen till protestantismen, eftersom Tyskland på den tiden till stor del var präglad av Preussen, protestantism, Luther. Och dessutom i hennes hembygd, där hon hade växt upp i Schlesien, var den katolska befolkningen så att säga den lägstående. Den som inte hade så mycket tillträde till samhällets högre position. En dag befann hon sig ute hos en god vän, en annan filosof, Hedvig Konrad Martius, på en vingård för att vila upp sig. Detta intensiva sanningssökande hade lett henne in i en slags depression. Hon kom liksom inte vidare. Hon anade att Gud sökt henne, men hon visste inte hur. Och hur hon skulle gå vidare. Under en sömnlös natt tog hon första bästa bok och bokhyllan, som man ibland kan göra. Och det råkade vara Teresa av Avilas självbiografi, karmelitnunnan som på 1500-talet reformerade karmelitorden. Och hon berättade att hon blev så fascinerad att hon inte ville släppa boken, utan läste den i ett streck hela natten. Och på morgonen sa hon,
Detta är sanningen. Och då kan man fråga sig, hur kunde det komma sig att just en sådan bok, som många nog skulle tycka var lite svår och lite, ja, lite främmande, ändå grep tag så mycket i henne att hon på något sätt kunde öppna sig för tron på en och samma gång. Det kan vara intressant att veta att Teresa Wavila också hade judiskt ursprung. Hennes farfar var en jude i Toledo som hade blivit kristen. Hon tillhörde den här gruppen i Spanien som var ganska stor, som man kallar conversos. Hon hade också, kan vi säga, den bakgrund. Men hade då fastnat för karmeliterorden, som ju då också har sina rötter i det gamla förbundet, eftersom man länge trodde att det var profeten Elia själv som hade grundat den här orden. Det är naturligtvis inte historiskt riktigt, men man har alltså alltid betonat väldigt starkt ursprunget i Israel, i det gamla eller det första förbundet. Samtidigt är den här boken av Teresa en lovsång till Jesus Kristus. Teresa ser sig helt som Kristi lärjunge, Kristi brud. Och allt i henne talar om Jesus och hans närvaro i hennes liv. Så man kan säga, här fick Edith Stein allt på en gång. Hon fick mötet med Kristus, inlevelsen i bönens verklighet. Hon fick mötet med kyrkan, hon fick mötet med Karmel. Och redan från början var det liksom klart för henne att hon egentligen både ville bli katolik och karmelitnunna. Rätt så snart blev hon döpt. Hon blev döpt på det som tidigare var Kristi namns högtid 1 januari, då man firade Kristi omskärelse. Alltså också en högtid som hade judisk grund. Och den präst hon tillfrågade om hon fick i kloster, en benediktin, sa: på inga villkor. Du måste ta hänsyn först och främst till din mor. Hon skulle inte kunna uthärda att du först blir katolik och sen genast försvinner in i ett kloster. Som den lydiga kyrkans dotter hon var, gjorde Edith som han sa, men hon sökte det näst bästa. Hon blev lärarinna i en klosterskola i Speyer som dominikansystrarna hade. Och där utvecklade hon då sin pedagogiska och andliga ledningsförmåga. Hon fick redan tidigt uppdraget att undervisa noviserna i skolan. Och samtidigt fick kyrkans ledning ögonen på henne. Och under ett par år reste hon runt i hela den tyskspråkiga världen för att tala för kvinnliga lärare, akademiker och andra om kvinnans plats i kyrkan. Och de skrifterna är fortfarande väldigt intressanta att läsa. Hon betonar väldigt starkt kvinnans speciella kallelse att stå som en mur mot allt vad våld, förtryck, krig och konflikt innebär. Hon anspelar på Jungfru Maria som den obefläckade, alltså den av synd oberörda. Och att det innebär att kvinnan i Marias fotspår, vare sig hon har en funktion i sin familj, i samhället, i politiken eller vad det nu kan vara, har av försynen fått en uppgift att kämpa mot våld och förtryck. Och då får vi inte glömma att detta är den tid när nazismen börjar växa sig stark i Tyskland. En tid när nazismen och kommunismen kämpade om makten i hennes hemland. Hon blev alltså mycket uppskattad i hela det tyskspråkiga området, Tyskland, Österrike, Schweiz, också delvis i Tjeckien. Sen kom år 1933, Hitler tar makten.
Edith är helt förkrossad liksom hennes mor. Samtidigt ser hon kan inte längre utöva något offentligt uppdrag i Tyskland. Hon får lämna sin befattning vid den pedagogiska akademin i Münster. Och då ber hon sig återigen till sin biktfader och frågar, får jag nu träda in i klostret? Och då får hon hans medgivande. Men då följer det väldigt smärtsamma avskedet från modern. Edith hade en stor kärlek och vördnad för sin mor. Ja, hon såg henne faktiskt som ett helgon. Och på besöken hemma i Breslau deltog hon tillsammans med modern i synagogans gudstjänster. Medan modern följde bönerna på hebreiska följde Edith dem i sitt breviarium på latin. Det uppstod alltså en form av vad vi idag skulle kalla interreligiös dialog mellan mor och dotter. Samtidigt som de var och en var djupt förankrade i sin egen tro hittade de en väg till ett samtal. Och samtidigt blev det naturligtvis en oerhörd smärta när man står varandra så nära och ändå inte till fullo kan dela varandras tro. Men det var alltså ett respektfullt och djupt möte mellan två människor. Och vi kan se det som ett symbol för mötet mellan synagoga och kyrka. Hur viktigt det är att hitta denna dialog. Men att vi också då kommer till punkter när smärtan blir stor. Edith Smo sa en gång till henne, och hon talade om Jesus. Han måste ha varit en mycket god man, men varför gjorde han sig till Gud? Och här ser vi naturligtvis den stora skiljelinjen. Edith trädde då in i karmelitklostret i Köln-Lindenthal. Och det var naturligtvis ingen självklarhet att man vågade ta emot henne i en tid av förföljelse av judarna. Men hon iklädde som nunna och hela det katolska Tysklands intellektuella elit befann sig i detta klosterkapell för att se hur den uppburna filosofen Edith Stein blev en ödmjuk karmelitnunna. Under sitt klosterliv fick hon fortsätta att skriva. Hon skrev om Johannes av Korset, hon skrev filosofiska verk där hon på något sätt kretsade mycket kring begreppet Einfühlung, det vi idag kallar empati, som en mänsklig grundkänsla som på något sätt uttrycker människans gudslikhet, att människan liksom Gud brinner av kärlek till det som är sant, äkta och gott, och att man inte sitter fast i sig själv utan i ett du. Jag, du, för att anknyta till Martin Buber. Sen kommer år 1938. Synagogorna brinner. Kristallnatten. Edith är helt förkrossad och förstår att hon inte längre kan vara kvar i klostret som också är i fara. Och då lyckas hon få utresetillstånd till till Holland. På andra sidan gränsen från Köln i Echt fanns ett karmelitkruster som en gång hade grundats av flyktingar från Tyskland. Under Bismarcks kulturkamp tog ju hundratals och tusentals ordensfolk sin tillflykt till grannländerna. Också några kom till Sverige och Danmark, men väldigt många kom just till Holland. Och där fick hon överta klostercellen efter en mycket speciell karmelitnunna, Gertrudis Erzberger. Hon var faktiskt dotter till en katolsk politiker, Mattias Erzberger, som hade mördats av extrema krafter eftersom han hade undertecknat Versaillesfreden. Och hans dotter var en mycket speciell person. Under den tiden var påven Pius den XI svårt sjuk. Och den här systern bad då i en bön att hon
skulle få dø i hans ställe så att han skulle få leva vidare. Hur man nu än ser på saken så blev det faktiskt så. Han fick leva och hon dog. Så vi måste ju veta vad vi ber om. För vi kan faktiskt bli bönhörda på ett ganska tydligt sätt. Men hur som helst, Edith kommer till ett speciellt kloster av flyktingar som en gång hade tagit sin tillflykt i säkerheten i Holland. Men bara efter några år tågar tyskarna också in i Holland. Och Edith Stein förstår att korset närmar sig. Och vi kan säga att det är nu hon på ett djupt sätt lever sig in i korsets mysterium. Hon håller på att kommentera Johannes av korsets själens dunkla natt. Men hon gör det då utifrån den tid där hon lever. Hon ser sig själv som djupt solidarisk med det judiska folket. Och att hon genom att ta på sig det lidande som hon redan anar gör det för sina judiska landsmäns skull. Hon vill liksom förena Kristi korsledande med deras i sin egen person. Under tiden har också hennes syster Rosa Stein kommit till klostret. Hon hade också blivit döpt och tjänstgjorde som portsyster. Under den här tiden skriver Edith Stein en hel del texter, antingen mer filosofiska, teologiska eller andliga, där hon på ett djupt sätt identifierar sig med två bibliska gestalter. Det är drottning Ester och jungfru Maria. Edith Stein har skrivit ett skådespel, eller vad vi kan kalla en from rekreation, som karmelitnunnan ofta gör då man spelar upp ett litet spel för att illustrera en del av troshistorien eller kyrkohistorien. Och här tecknar då Edith ett möte mellan drottning Ester. Ni som känner Bibeln vet att hon då tillhörde en grupp judar som var förföljda, men hon kämpade för sitt folk. Och nu händer det sig så i den här pjäsen att denna drottning Ester kommer till karmelitnunneklostret och ber om hjälp. Alltså en symbol för att Israel ber kyrkan om hjälp i en tid av förföljelse och nöd. Edith ser sig alltså både som drottning Esters syster och samtidigt som jungfru Marias lärjunge och ledsagare. Och det kan vi säga en mycket intressant och djup inlevelse i hur man i ett historiskt svårt skede kan komma varandra närmare. Och det kan vi lite koppla till vår tid och det som händer nu. I en tid av krig, antisemitism, konflikt, våld. Hur kan vi som kristna försöka se hur Jesus Kristus vill använda oss? Och hur det lidande som människor kämpar med att gå igenom på något sätt måste ses i Kristi ljus. Så Edith kämpar under den här svåra tiden när hon naturligtvis anar att någonting också ska drabba henne med att försöka förstå korsets mysterium. Hon identifierar sig då också med jungfru Maria vid korsets fot. Och det är ett klassiskt tema i vår spiritualitet. Att vi i vårt lidande tillsammans med jungfru Maria förstår vi Jesu kors. Han styrker oss i vårt lidande. Vi tröstar honom i hans lidande. Lidandet binder oss samman. Det är inte bara något fruktansvärt, utan det är något som skapar en mystisk solidaritet. Att frälsningen har skett på Kristi kors och att vi på ett eller annat sätt får dela detta under vår jordiska pilgrimsfärd.
Sen kommer söndagen den 26 juli. De katolska biskoparna i Nederländerna publicerar ett herdabrev som läses upp i alla kyrkor och kapell för att protestera mot judeförföljelserna. Också i en del protestantiska kyrkor gjorde man liknande uttalanden. Nästa söndag kommer svaret från de nazistiska myndigheterna. Man beslutar att alla katoliker av judisk härkomst i hela landet ska deporteras. Till klostret i Echt kommer Gestapo. En del människor hade samlats på gatan utanför för att protestera. Men då sa man till dem, vill ni också följa med till lägret? Priorinnan försöker förhindra att man tränger in i klostret och säger, vi har påvlig klausur, ingen får komma in. Det hjälper naturligtvis inte. Edith Stein befinner sig just då i koret där det allra heligaste sakramentet är utställt för tillbedjan. Och ännu idag brinner det ett levande ljus på den plats i koret där hon satt. Hon hämtades alltså direkt från tillbedjan till deportation. När hon och hennes syster förs bort hör man att hon säger, kom, vi går för oss folk. Alltså Edith ser på sin lidandesväg som något hon gör för sitt judiska folk. Hon tar på sig sitt kors i Jesu efterföljd. Samtidigt arresterar man alltså då hundratals personer över hela landet, katoliker av judisk härkomst. Och det fanns faktiskt flera ordensfolk, bland annat en hel syskonskara som hade blivit trappister. Och andra nunnor som hade kommit från Tyskland eller annat. Alltså det var flera som Edith Stein kände som fördes till ett uppsamlingsläger i Västerbork. Därifrån kommer det att avgå en transport till Auschwitz-Birkenau. Men det märkliga är att det här tåget, som annars dessa tåg till lägren, gick ju mycket diskret och tyst. Ingen skulle ha möjlighet att märka att det hände någonting. Men det här tåget stannade på en station i Pfalz, Schifferstadt. Och där fick faktiskt Edith Stein kontakt med någon som stod på perrong. Och bara det är ju något märkligt och nästan mirakulöst. Och hon lämnade då över en hälsning till sin tidigare biktfader, som faktiskt den här personen kände. Och det är alltså det sista vittnesmål man har om Edith Stein. Att hon lämnade över ett litet lapp med ett meddelande, en hälsning på en järnvägsstation från den här boskapsvagnen som sedan anlände till Auschwitz-Birkenau den 9 augusti. Och eftersom hon då var en kvinna som var en bra bit över 50, kan man vara säker på att hon gick direkt till gaskammaren. Men det finns alltså inga vittnesmål om detta. Och därför fanns det under de följande decennierna människor som påstod ha sett henne någonstans i Sibirien eller liknande. Men efter dessa decennier kom man fram att hon måste ha varit redan från början ihjälgasad i Auschwitz-Birkenau. Och då vidtogs salig- och helgonförklaringen. Så under påven Johannes Paulus den andre helgonförklarades Edith Stein. Och hon helgonförklarades som martyr. Och det gav ju upphov till en hel del diskussion. Vissa sa ju, hon blev ju deporterad och dödad eftersom hon var judinna. Det stämmer. Men hon var också martyr i kristen mening, eftersom
den deportation som hon då blev bortförd med var en hämndaktion mot kyrkan och biskoparnas herdabrev. Det var så väldigt tydligt. Man hade tagit med några i den här deportationen som inte var katoliker som sedan släpptes. Så man kan alltså säga att Edith var martyr både för sin kyrka och sitt folk. Sedan blev hon också av Johannes Paulus den andra förklarad som ett av Europas skyddshelgon. Hon är ju faktiskt det enda mer nutida av de sex skyddshelgon som den katolska kyrkan har utropat. Och vi skulle väl kunna säga att på det sättet är hon typisk för den tid som vi har bakom oss. 1900-talet är ju blodets århundrade. Det började med det armeniska folkmordet, sen kom förintelsen. Alltså, aldrig har människor i så stor skala missbrukat och tagit död på varandra. Och för oss som är uppfödda, för flesta av oss är födda på 1900-talet, kan det vara svårt att ta till oss att detta verkligen är ett århundrade då blodet har flutit som aldrig förr. Förintelsen. Och därför tror jag att det är väldigt viktigt att påven Johannes Paulus just valde henne som skyddshelgon. För att vi ska lära oss något av historiens fasor. Och samtidigt ser vi hur svårt det är. Men ändå får vi se på Edith Stein som en hoppets och kärlekens budbärare. Och jag tror att just hennes livshistoria kan gripa tag i oss. För 2 år sedan fick jag besöka hennes barndomshem i dåvarande Breslau. Och som ett under, för Breslau var ju en fästning. Hitler ville ju till varje pris att man skulle försvara Breslau. Och staden blev ju i stor utsträckning förstörd. Men hennes barndomshem på Michaelistrasse i Breslau finns kvar. Och har nu blivit en slags museum, helgedom och också dialogcenter för mötet mellan katoliker och judar i Polen. Hennes minne lever alltså. Och vi skulle kunna säga att hon kan både symbolisera hur vi i historiens mörkaste ögonblick ändå måste hålla fast vid att Kristus är med oss och hjälper oss. Och också den allt djupare samarbetet, samverkan mellan Israel och kyrkan. Man brukar ju säga att Johannes Paulus den andra är den ledande kyrkogestalt som har betytt mest för att verka för en djupgående försoning mellan judar och kristna. Och därför var det väl ingen tillfällighet att han då valde just Edith Stein som skyddshelgon. Samtidigt kan hon då också peka på kvinnans kallelse i kyrkan. Kvinnan som då i Jungfru Marias efterföljd har en speciell kallelse att stå upp mot våld, konflikt, förföljelse. Och vi ser att det kan också gälla idag i våra utsatta förorter där barn och ungdomar så lätt hamnar snett, att kvinnan har en oerhört stor betydelse för att sprida det moderliga, ömsinta och samtidigt den pedagogik som gör att människor ser sin värdighet och sin kallelse. Men jag ville bara sammanfatta med några ord hennes betydelse, och jag tror just att det här begreppet teologisk existens är så viktigt att se i vårt liv, vårt vanliga liv. Blir trons sanningar, trons ljus tydligt i det som sker, det som händer. Och därför är det så viktigt att tolka det utifrån Kristus. Och det ser vi verkligen i Edith Steins liv. Hon hette ju som karmelitnunna
Teresa Benedikta av korset. Alltså att korsets mysterium på något sätt lyser fram. Trots det fruktansvärda, trots all fasa. Man brukade ju säga, var var Gud i Auschwitz? Han var där, det var han som led, det var han som dödades. Alltså denna Guds mystiska solidaritet i Kristus med den lidande mänskligheten. Så med det lämnar jag över till er alla för era synpunkter, frågor eller kommentarer. Stort tack.